Näsa. Då är det min fas. Där det dit kommer. Så den ska jag kunna lägga på G där. Men jag håller tonen bara. Ja, vi testar då. Vänta, vänta. Det stämmer nu. Testa. Vi kör allt. Men vänta lite, du har satt på det. Ja, nu kör vi. Ja, men då så. Nu åker du dit. Ja, vi hörs. Coolers. Ja, coolers. 1, 7, 12 och 5. Till ett annat land.
Den är bra. Det blir som ett stycke laxkotlett. Fast bättre. Lax!